Hade en väldigt stark dubbel 12 full range högtalare med dubbla 12-tumsbasar och 5 olika anslutningar. Det är både guldpläterade polskruvar, 2 tele, 2 spikon. Den klarar 1000 watt max. Den klarar till och med 1400 watt max. Det är dubbla stora feta 12-tums element. Det är stort diskanthorn. Det är såna här metall, hörnbeslag i metall. Ordentliga bärhandtag, väger 25 kilo. Det är rejält tillverkat, så det är ingen skrot. Och det är klätt med akustikmatta. Det är metallgaller fram till. Och det är gummifötter under. Och de väger 25 kilo styck. Och det spelar riktigt, riktigt bra disco. Man kan även ha dem här på en scen. Och man kan köra 4 stycken, 8 stycken sådär. Och den här ger både kickbas, i och med att det är 12-tummar som är snabba. Så man kan både få kickbas och djupbas. Man får djupbas i och med att det är en stor låda och dubbla 12-tummare. Och man får kickbas genom att det är så pass små element som 12-tums. Så de här spelar väldigt, väldigt bra just genom att det är dubbla 12-tummar. Och den finns på www.billebro.se och heter 170.741.